lägg av. Alltså, jag är inte här för att ligga. Jag har faktiskt min film här. Hallå, Nina, vad gör du här? Hej. Filmar du eller? Ja. Okej. Ja. Här? Ja men absolut, det är den här kortfilmen jag gjorde om de här pojkarna. Jaha, ja, det hände inte jag fattat. Som visas här nu eller? Mm. Det är bara filma. Vad är ni för dilettanter? Det är bra att ha drömmar, det ska man ha. Vet du. Ska ha lite drömmar och illusioner. Men det, jag vet den här branschen, jag kan det. Ha inte för stora drömmar. I'm going to the party with Sly. Yes, to Westerström. Yes. Lady, welcome to my little job.